Jag har en Ford Ranger som har problemet med tempsensor. Ja. Fälgkoden är P040D. Och det sitter här. Där längst in om man kollar. Det finns flera stycken, men den här så kablarna kommer hit. Så kort. Och där är kontakten. Det finns flera stycken, men ibland de säger den här. Man vill innan där. Så den här, jag har bytt den för kunden och raderat. Det är inget problem.